Och ena en gång säger jag välkommen till Guds ord, till sannheten som Herren har gett oss vid ordet och den helige ons nåd och visdom och insikt som han ger oss som har bett han om att vara Herre i vårt liv. Far, jag priser dig för du också i dessa 10 minuterna vill vara med och låt ditt ord bli levande och sant. I Jesu namn. Amen. Jag upplever då precis idag att jag vill läsa lite ifrån Bibeln. Och det står någon underbara vers som Paulus bad ut över Efeserne. Han skrev detta i det kapitel 3 och jag vill läsa lite ifrån vers 14. Och han säger det där: av denna grund böjer jag mina knär för vår Herre Jesu Kristi far. Tänkte akkurat på det där. Det är faktiskt talt ett sted där som det står också om att det Herre Jesu Kristi far. Där står alltså Herren Jesus och Kristus och far liksom sammanhängande som ett ord. Fantastiskt. Fra han som ett värt farsförhåll i det himmelske och på jorden har fått sitt namn. Har du tänkt över det? Att dessa namn vi brukar här nere om far och om vi snackar om barn och detta här är ting som har kommit ifrån himlen. Det är inte ett mänske påhitt. Det är far ifrån himlen det kommer fram. Och varför böjer han sina knär? Jo, det står vidare: jag ber om att han vill ge det och bli styrket med kraft ved sin ånd i det inre mänske efter hans härlighets store rikdom. Vilka underbara ord Paulus fick vid den helige ånd att be ut. Den samma helige ånd som vi får ta emot och ha i hjärtat vårt. Som gör att vi också, som det står om, som Paulus säger, ropar Abba far eller pappa far. Jag fick uppleva det för en många år sedan då. Att jag många gånger när jag ber nå så hänvänder mig till pappa. Det hörs kanske rart ut för någon att jag säger det. Men det gör inte något för mig. Känns det så naturligt att när jag säger pappa, egentligen nå idag, jag har ju inte min pappa i livet som jag hade som far eller pappa då jag var yngre. Men jag kan ropa pappa, jag kan ropa på far i himlen. Jag syns det är så härligt. Men tänk på vad Paulus fick lova här och fick be till Jesu Kristi far, som det stod. Syns det är så fantastiskt, jag ville dela dessa ord med den från Bibeln. Tänk på att sin ånd, alltså han ba om kraft ved sin ånd, alltså Guds ånd, den samma ånd som han gett oss, vill ge oss i det inre mänske, alltså styrka och kraft. Efter hans härlighets store rikdom. Han är rik far i himlen, vet du. Det står om att i himlen, som vi ska få lov att vara i all evighet, den består av guld. Den består av alla vackra edelstenar. Det är sånt som vi tänker på som rikdom. Ikke sant? Men tack Jesus. Tack far i himlen och pappa. Den största rikdom är att vi har fått samfund med han. Vi har fått liv i han. Och allt detta vackra och allt detta fina som det står om när Bibeln är omtalt. Om Bibeln omtalar himlen, menar jag, är fantastisk. Tänk på idag. Är det många som har skrivit böcker? Och det som har fortalt och berättat om det har varit i himlen. Och fått se dessa skönheterna
och se detta vackra rike, denna vackra planeten, om du vill kalla det, som vi ska få vara i all evighet. Jag gläder mig. Hoppas du gläder dig du också. Se fram emot detta som det enaste underbara rätta sted du ska vara. Tänk att vi kan få lov att tro på detta som ett barn. Att inte vi ska sitta fast i vårt intellekt eller i vårt sinne och våra tankar, att detta kan da väl inte vara sant. Jo, halleluja, jag tror på vart ord som skriften har talat. Det är den enaste sannhet som har varit gitt ut till denna jord av det som varer i all evighet som står i Bibeln. Och det står fast. Därför, vet du, är det många ufrälste människor som möter oss och säger till mig många, du ser alltid så glad ut. Du är alltid så bli. Du är alltid sån så du är positiv. Ja, men ska vi inte vara det då? Är det så unaturligt för oss när vi har fått detta i oss att Gud bor inom oss ved den helige ånd och att vi är på väg till det himmelske rike som ska vara i all evighet? Och vi ska glädja oss samman med Gud och glädja oss samman med hans son Jesus Kristus och med alla änglarna och vara tillsammans med den helige ånd och förstå och se in i de dybden som är i himlen och se dessa livsväsen och se allt det vackra Gud har gjort i stand för oss. Jag syns det är helt enestående att läsa såna avsnitt i Bibeln. Och jag älskar för exempel att läsa ifrån Åpenbaringsboken där det står om livsväsen som faller ner för Gud och tillber han. Jag tänkte på det, husker jag, forskningen jag läste, då blev jag nästan lite skrämt. Där det står för att den tacka och priste Gud dag och natt oavbrutet. Och jag tänkte på himlen, ska vi bara sitta och tacka Gud? Men när vi är här har jag fått smaka en del av det med att prisa Gud. Jag tror att vi bara ska göra det alltså långt därifrån. Vi ska också få vara med på massa spännande upplevelser och rike ting tillsammans med far. Men lovprisningen i vårt hjärta ska hela tiden vara där. Men tänk att vi ska... Ja, det har blivit så att det är gott att prisa Gud. Jag känner det här om glädje inom en. En blir tacknämlig, en blir fylld av utstrålning av skönhet på grund av att vi har Gud ombord i våra liv. Min älskade vän, har du inte tagit emot Jesus, så gör det nu. Be han flytta in i livet ditt, här och nu. Han vill det, vet du. Han vill att du ska finna tillbaka till far. Tänk på denna underbara berättningen som Jesus tar som en lignelse om den förtappte sönnen som hade lämnat sin far och förspilt sina eiendeler och allt. Det är ju egentligen sånt det har varit med oss alla samman. Under en tid så var vi på avstånd ifrån vår skaper. Som barn hör vi Gud till. Det står det att barna hör Jesus till och Gud till. Så därför om ett spädbarn dör så kommer de rätt till himlen. För de är berett. Men så kommer de till själsår och ålder som vi ser. Eller de kommer till en tid där synden börjar att få inflytelse i dig. Och de kanske inte har fått gjort upp sin sak. Så är det dessvärre så att då är det inte himlen som väntar. Och vi vet det med oss själv. Vi har en samviktighet som säger ifrån. Och jag husker det som guttunge, jag husker det väldigt gott. Att jag hade det ont i hjärtat mitt. Jag visste jag hade gjort massor av felaktiga ting. Och jag hörde om himlen och detta. Jag kände jag inte var förberett. Det är allvarligt. Ja, mina vänner, jag må dessvärre sluta här. Men sök Jesus av all makt och kraft. Må Gud välsigne dig riklig. Ta emot hans kärlighet och lev i den och lev ut den. Amen.